Jag ska som sagt prata om förskolans roll för att främja barns psykiska hälsa, och det här är utifrån ett uppdrag som jag faktiskt fick från Forte, tillsammans med Eva Björk, som är professor i specialpedagogik vid Jönköping University, att sammanställa befintlig kunskap i en rapport som heter Forte i korthet, som jag såg fanns här, och tillgå. Den finns också på Fortes hemsida. Ehm, ja. Och när man får ett sådant uppdrag, då bör man ju kanske börja med... Jag hörde här på panelsamtalet tidigare att man pratar om... Man måste vara överens om vad som är problemet. Och då måste vi på något sätt också vara överens. I alla fall jag och Eva var tvungna att vara överens när vi skulle sammanställa kunskap om vad är psykisk hälsa då? Vad är det vi pratar om? Och i den här bilden så ser ni en modell från en kunskapsöversikt som Forte publicerade 2021. Och som beskriver psykisk hälsa som ett paraplybegrepp som innefattar både psykisk ohälsa och psykiskt välbefinnande. Och det betyder ju förstås då att man faktiskt samtidigt som man har någon typ av psykiska symptom, oro, nedstämdhet eller vad det nu kan vara, eller till och med en diagnos, faktiskt samtidigt kan må bra och att det här inte är samma dimension. Vi pratar inte om att man har det ena eller det andra, utan det kan förekomma samtidigt. Och även om det förstås är viktigt då att beakta psykisk ohälsa, i de tidigare presentationerna har vi pratat väldigt mycket om vad som kan orsaka psykisk ohälsa och hur det ser ut i samhället och så vidare, så är det minst lika viktigt och kanske också mer effektivt, i alla fall när vi pratar om barn, att prata om vad som främjar psykisk hälsa. <ködvändigt> Men när vi, när vi pratar om psykiskt välbefinnande och psykisk hälsa för vuxna så är det väldigt vanligt att vi pratar om att det är en subjektiv upplevelse man har. Och som vuxen kan vi ju beskriva det på ett ganska bra sätt. Vi mår bra eller vi mår inte bra och så vidare. Men för barn så komplicerar det ju det hela att det är en subjektiv upplevelse. För de kanske inte alltid har lika lätt att beskriva sin psykiska hälsa och vi kanske inte har lika lätt att förstå och tolka det de säger. Men det finns ändå forskning som, som har lyft fram några olika faktorer som man kan titta på för att bedöma barns mående. Det här är ju lite olika sådana faktorer, inte uteslutande dock. Det finns säkert fler faktorer vi kan tänka på. Men några av de här faktorerna är till exempel direkt relaterade till barns utveckling, om vi pratar om socioemotionell och kognitiv utveckling. Andra faktorer är mer indirekt relaterade till barns utveckling, som lek och samspel med andra barn och emotionell självreglering till exempel, som kräver en viss grad av utveckling för att barn ska kunna ja, utföra de här sakerna på ett funktionellt sätt. Sen finns det andra faktorer som kan vara, men inte nödvändigtvis är, relaterade till utveckling, som till exempel trygghet och självtillit. Eller delaktighet och engagemang i förskolans aktiviteter. Det här är ju också faktorer som delvis är relaterade till barnets omgivning och de erfarenheter som barnet gör där. Men det är förstås viktigt att man också frågar barnen om hur de mår, även om det kan vara svårt och komplicerat. Och när vi har frågat barn, och andra har frågat barn, så handlar det väldigt mycket om, när de berättar om saker som får dem att må bra i förskolan, så handlar det väldigt mycket om vad de engagerar sig och är delaktiga i. Det är väldigt viktigt. Men också saker som de tycker är roliga, meningsfulla och viktiga. Och det här är förstås viktig kunskap att ha med sig. Förskolan har en jätteviktig roll som en hälsofrämjande insats i samhället. Det är ju faktiskt den välfärdsinstitution i Sverige som når de allra flesta barn i åldern 1-5 år. Det är ju ingen annan institution som gör det i lika hög grad. Och det är klart att det har betydelse för äh, hur alltså förskolan eh, verkar här och nu, men det är också otroligt viktigt för att likvärdiga förutsättningar i skolan och samhälle framåt, och utjämnande för olikheter i uppväxtvillkor. Det finns ju väldigt många styrdokument i, som säger att förskolan har det här uppdraget. Eh, till exempel läroplanen, vi har skollagen, vi har också numera barnkonventionen som ju är lag i Sverige. Men förutsättningen för att det ska vara så är ju att förskolan håller hög kvalitet. Och det är här det kruxiga kommer då. Vad är en förskola med god kvalitet för någonting? Här gäller det ju att vara överens. Här gäller det att ha gemensamma ramar kring vad som är god kvalitet. Och när man tittar på forskningen här så är det väldigt svårt därför att om man tittar på internationell forskning så är det ju väldigt olika system vi har i olika länder kring utbildning, kring många andra saker. Vi har också olika sätt att se på de här kvalitetsindikatorerna. Eh, men det här som jag visar här är ändå indikatorer, såna här kvalitetsindikatorer som man har tagit fram gemensamt i olika europeiska länder som ska kunna vara gemensamma oavsett vilket utbildningssystem man har. Och det handlar ju om många olika saker förstås. Många av de här känns självklara säkert. Att fokusera både på det enskilda barnets och barngruppens behov. Det här kan ju vara otroligt svårt. När man har till exempel jobbar i en utmanande miljö där många barn i gruppen har särskilda behov. Eh, man ska också uppmärksamma riskfaktorer och svårigheter av och behov av särskilt stöd tidigt och ge sådant stöd så snart Precis som jag sa tidigare, också ta vara på barns uppfattningar och erfarenheter i det arbetet. Det är lätt att bortse ifrån att vi tänker att det är underordnat alla andras kunskap, men det här är minst lika viktig kunskap. Det här är en sån faktor som, som alla vet, men som är otroligt svår. En jättesvår uppgift, nämligen att samverka med vårdnadshavare och andra relevanta aktörer utifrån barnets behov. Barnhälsovård, socialtjänst och så vidare. Alla vet att det är viktigt, men det är jättesvårt. Man vet inte hur man ska göra det finns många olika hinder och villkor på vägen. Man behöver säkerställa att personalen har adekvat utbildning och får kontinuerlig fortbildning. Man behöver också utvärdera verksamheten och förbättra ständigt. Så att man reflekterar över de här sakerna. Hur kan vi främja barns delaktighet och engagemang på bästa sätt? Alla barns engagemang i lek, undervisning och dagliga rutiner. Och det här med att främja alla barns delaktighet och engagemang i den dagliga verksamheten. Hur gör man då rent konkret och praktiskt? Och vad är engagemang? Och hur hänger det ihop med psykisk hälsa? Ja, engagemang är en viktig och observerbar markör för psykisk hälsa. Det var inget med tiden? Nej! <laughs> eh, och som också eh, faktiskt visar någonting om hur barn faktiskt gör när de mår bra. Vad är det de sysslar med då? Eh, om man pratar om engagemang så pratar man om, ofta om olika saker, det finns många olika definitioner, men gemensamt för de här definitionerna är ofta att det handlar om lärande i samspel med omgivningen och att det innefattar också motivation, ihärdighet, samhörighet, men också känslomässiga aspekter som man har roligt och må bra när man gör saker. Och forskningen visar ju att barn som går i en förskola med hög kvalitet är mer engagerade i förskolans aktiviteter. Det här är forskningen ganska samstämmig. Men vad är det då som man gör i de här förskolorna där barn är engagerade? Ja, man pratar ofta om att det är processkvaliteten som är viktigast. Eh, och här pratar man om lyhördhet, att personalen är lyhörd för barnens intressen och behov, oavsett om det handlar om extra stöd eller extra stimulans. Och man pratar om att eh, Personalen behöver vara engagerad i lek och samspel med barnen, erbjuda stöd och stimulans att barnen känner sig trygga i verksamheten och så vidare. Så att det är mycket det man gör i den dagliga verksamheten. Men det är klart att det här görs ju inte av sig självt. Det behövs också förutsättningar och det brukar vi prata om som strukturell kvalitet. Och här har forskningen visat att det är framförallt är personalens arbetsförhållanden, utbildning och kompetens som har betydelse. Att man har personal med pedagogisk utbildning och att personalen som är på avdelningen också är kontinuerlig och inte byts ut hela tiden. Man pratar också om förskolegruppens struktur. Att den, man behöver se över hur många barn, till exempel i barngruppen, som är i behov av särskilt stöd. Blir det väldigt många så är det svårt för personalen att utföra sitt arbete. De säger att de klarar inte att göra sitt arbete, de kan inte följa läroplanen. Eh, och det leder både till psykosocial ohälsa hos personalen, men också att alla barn inte får de här likvärdiga förutsättningarna som behövs. En minut. Ja. Det var bra, det här är min sista bild. <laughs> Så, vad ska man rent konkret då, när man jobbar i verksamheten, göra då för att stimulera och främja barns engagemang och delaktighet? Eh, det finns en organisation, en europeisk organisation som heter European Agency for Special Needs and Inclusive Education, som är en oberoende plattform för olika eh, utbildningsdepartementen i olika europeiska länder. Och de har tagit fram ett material, ett självreflektionsmaterial, som man kan använda för att reflektera över hur man jobbar med de här sakerna, hur man jobbar för att främja barns delaktighet och engagemang. Och jag hinner inte gå igenom de här eh, olika faktorerna här idag. Men det här materialet finns ju och jag kan absolut eh, eh, ske, eh, skicka med referensen till det här om det är så att någon är intresserad. Men det handlar ju om familjevänlig miljö, välkomnande stämning, inkluderande social miljö, barnvänlig fysisk miljö, inkluderande undervisning och lärande och material för alla barn och möjligheter att kommunicera och ett barncentrerat förhållningssätt. Och det, om ni lägger märke till, så handlar det väldigt mycket om att alla barn, vi pratar om alla barn här. Och det handlar ju både om barn i behov av särskilt stöd, men också barn som behöver extra stimulans, så att alla barn får samma förutsättningar. Tack!